där fick ni. Så. Så. Den runda där. Men om långa visar ni på sexan och lilla visar ni på sjuk. Eller? Det går ju lite. Jag vet inte vad jag ska ta. Är det den stora kyrkan som finns i den? Nej. Tror jag kan inte ha den? Då hälsar jag er välkomna till den här nya fräscha vloggen. Idag har vi lördag och vi är hemma, lediga, det är strålande sol och vi ska gå ut. Så häng på! Och vad ska vi göra här ute då? Ja, vi har ganska mycket att göra. Så att nu måste vi bara prioritera något enstaka område och tänka att det här gör vi. En sak, det är ju typ att städa upp hela gården. Sådär, alltså hur än man gör på vintern så verkar det ju som att det samlas skit under snön. Fast man städade på hösten. Så att jag tror vi ska göra det. Sen har vi trädgården som vi pratade om tidigare. Där är påbörjat någon slags nedmontering av det här området. Det borde vi göra klart. Vi tar bort det här. Hej Moses. Och ja, börja om från början. Sen har vi den där bilen som vi skulle ha försökt att göra ordning så att vi kan använda den till sommaren. Alltså nu är det ju maj. Det är det nu 6 maj. Sommaren är inte så långt bort även om vi fortfarande har snö kvar här. Och här är väl planen nu att vi ska mäta. Vi ska fundera lite. Vi ska se om vi kan börja bygga för att vi ska kunna åka iväg med den. Och sova i den och äta i den och använda den. Ni fattar, det är en van-grej. Så att plocka ur och kolla över den. Och för både det projektet och det projektet behöver vi byggmaterial. Och vi, jag vet inte vad vi har hemma, men jag tänker att vi ska försöka använda om vi har någonting. Och här under den så har vi lite plankor och grejer. Så att, och där vet jag också att det är katastrof. Så vi ska ta upp nu upp och kolla hur ser det egentligen ut där. Ja, som ni kan se ligger ju ganska huller om buller här under. Och vi börjar med att dra ut allt det här för att kolla vad vi har. Det här har ju varit upp, vad heter det, staplat en gång. Men om ni ser den där pinnen, den har ju varit så rak. För alltså det var ett hyllsystem så att säga. Men det där har gett vika och nu ligger det som ett plockepinn. Medan jag plockar ut det där så kan vi kolla lite grann också vad händer med bilen egentligen. Medan Hampus börjar på där nere så har jag packat hit bilen för att tanken är att vi ska bygga om den här nu då. Eller bygga om.
Vi ska inte bygga om den på det sättet, utan vi ska bygga i den för att kunna använda den i sommar. Eller ja, annars också givetvis. Men tanken är ju att bygga det på så sätt så att ingenting, alltså bilen i sig ska inte bli förstörd, utan vi vill ju kunna ha ett system som är löst men ändå stabilt. Förstår ni vad jag menar? Eftersom det är en helt ny bil så vill vi liksom inte börja att förstöra den med att skruva i väggar och sådär, som ni säkert förstår. Men jag har börjat med att städa den i alla fall, för ni vet ju hur det är med barn. Det är, man fyller bilen, det ligger vantar och det ligger grejer och så har man gett dem någonting att äta och så, ja, ni fattar. Så att jag börjar med att ha tömt den på skräp och det behövs putsas lite grann också, ni vet, man hämtar dem på förskolan också. Men lite skitigare än vad man kanske hade önskat. Så det är också ett projekt. Men här bak är ju det stora projektet, om man säger. Det är här vi ska bo i sommar, typ. Ser ni? Jag ska vinkla ner det lite grann. Ja, nej, men så här är ju tanken då att vi ska kunna sitta längst bort. Sådär, alltså med ryggen, alltså våran rygg mot det där gallret. En 80 cm liksom soffa där, är tanken. Sen på natten, då har man liksom, man sitter på en och så har man en som ryggstöd. Det här är vad vi tänker i alla fall, sen kan det ändras under vägen. Men då på natten, då lägger man ut ryggstödet, så blir det 160 cm. Då kommer den att räcka ungefär till där julhuset slutar. Här på sidan ska vi ha någon typ av köks... förvaring, alltså platta vatten och sånt. Och på den här sidan så är tanken att ha toaletten. Det är planen just nu. Och vi ska börja med att städa ut den. Jag har tagit ut sopa lite grann, för det blir väldigt skitigt när vi har frakta grejer och sådär. Ja, vi håller på här. Vi håller på att mäta och grejer på. Och jag tror vi redan har ångrat oss. Tanken var ju att ha en låg soffa. Så vi kunde sitta på dagtid och sova på natten. Nu inser vi att det blir ganska tajt här. Så nu är ändå frågan om vi ska bygga den typ, alltså sängen här någonstans vid fönstret. Så att den kommer i den här höjden. Den går ju fortfarande att sitta på, alltså dagtid, men vi kommer ju sitta ganska högt. Men sen är frågan om det spelar roll, vilket då gör att vi hellre får plats under. Och den här toaletten som jag får hämta senare. Nej. Den där toaletten köpte vi ju. Då skulle vi kunna skita i att bygga ett toalett här. Eller alltså, bara ett rum. Vi kommer ju ändå inte kunna gå in liksom genom en dörr och sätta oss ner och tro att det är liksom... Så då, om vi bygger högre säng, då får vi samtidigt förvaring under sängen där vi då kan ställa in toaletten och ha fram den när man behöver. Och vi tar med oss, ni vet det här duschtältet vi hade förra sommaren, vi tar med oss det. Och vill man sitta i fred, då får man ta med sig sin lilla toalett in i tältet. Vad tror ni? Det måste ju funka, tänker jag. Ja, men då gör vi så. Vi bygger upp den för att få yta under. Vad tror vi? Kan det bli bra? Jag vill klippa gräset. Du vill klippa gräset? Jag är ledsen att säga det, men alltså, vi ska kolla. Det här gräset behövs inte klippa sen. Det är ingen gräs. Men Hampus håller ju på att hjälpa oss. Vad hjälper han er med? Han håller på att hjälpa oss med gräsklippan. Jaså, men jag tror att han är lite ute och cyklar då, om han tänker att vi ska klippa gräset nu. Det finns ingen gräs att klippa. Jo. Vi bor liksom lite för långt norrut för det. Vi får vänta några veckor. Är det inte grönare? Ja, så att vi ska se om vi kan hitta lite regler. Annars så får vi vänta till... Det är lite ostadigt här ute om ni
om ni inte har märkt det. Men gud, hela kameran på vicka. Annars måste vi vänta till bygghandeln öppnar. Vi var uppe tidigt i morse. Alla hade ätit frukost och var klara innan 8. Det är ju så när man är van att kliva klockan 5. Då är ju 8 rena sovmorgonen. Så att vi ska se om vi hittar lite grejer. Annars får vi vänta till de öppnar. Jag tror de öppnar 10. Men ni vet att vi har lite spillvirke från när vi byggde de här ribborna, ni vet. Nu ska jag ta med igen. Vi har ju ribbor både där. Nu ska vi se. Där. Och vi har ribbor där. Och vi har ju även runt altanen. Så att jag ska se om vi kan kanske återanvända lite av det. De kommer ju inte att synas i alla fall. Vi tänker att vi bygger liksom skelettet, om man säger, av 45-45. Och sätter skiva på. Då spelar det ingen roll om vi har återanvänt lite halvtaskiga bitar från staketet som är lite halvmålade och lite sådär. Då har vi liksom både använt det som var ända skulle typ slängas och vi slipper köpa nytt. Win-win. Jag vet inte riktigt vad Erik fipplar med, men det ser ut som man hittar någonting här nere. Är det här? Här skulle vi också ha städat upp. Där skulle vi ha städat upp. Oj, här var det ju fräscha regler. Ja, det är för gömmer. Ja, jag vet. Och sitter de ihop? Eller vad? Visste där ändå. Va? Ja. Alltså snälla, varför har vi det så här? Vad är det här? Vadå, sitter de ihop? Ja, ligger... Va? Det varför? Någon har skruvat fast. Ja. Någon, är det du eller? Ja, men där kan vi använda. Har du gjort någon? Grönt? Ja, ingen aning. Men den där kan vi använda, absolut. Snart behöver vi inte köpa någonting mer än kanske en skiva. Nej. Men skulle vi ha röjt upp det här när vi ändå på? Det ser för jäkligt ut. Nu ska jag dra i släpvagnen. Eller få mycket saker samtidigt. Ska jag bygga bil? Okej, skit i det här. Nu går vi. Vi tar det. Vilken tupp? Den som låter. Va? Vi har väl ingen tupp där? Jo. Va? Jag hörde att den vada. Hörde du? Den vada. Jasså. Nej, jag har missat den tror jag. Pratar de med henne? Kuckeliku. Säger den kuckeliku? Ja. Jaha, jag hör inte riktigt det. Det kanske bara du som hör. Va? Är det bara du som hör kanske? Då har jag vräkt ut allt ifrån det här underbara, ja, vad det nu är. Och det var inte så underbart att se faktiskt. Därför att vi hade ju satt upp det, men eftersom det har rasat ner, det har blivit blött. Och ha legat ett tag så ser inte allting jättetrevligt ut, utan nu ska vi sortera upp. Det finns det som ser okej ut som vi kan spara och använda. Det finns det som ser för jävligt ut som bara slänga direkt, och nu gör vi den ansatsen för vi måste ju tömma här under om vi ska använda det till någonting annat eller använda det till förvaring. Från jord till bord. Alltså den här biten är lite små bitar, men det kan ju bli sådana mellanbitar eller en kort eller något. Ja, jo. Precis. Men vart har vi sparat? Ja, man lägger den där. Okej. Sen har vi också ett annat problem med den här. Ja, där rastade det. Det var någon som fick spryt. Ja, och nu är det Hallå. Vad tänker du till? Nej, det vet jag inte.
typ tomt här under. Nu skulle vi ha satt upp de där reglerna igen så att vi kan lägga på det vi ska ha kvar. Här är lite av det vi ska ha kvar. Vi har lagt det på tork. Här är också saker som jag tror vi ska ha kvar som redan var hyfsat torra. Och då, vad är planen med dem? Vi ska flytta in dem, eller vi ska använda det vi ska, det vi behöver nu, och sen ska vi lägga in resten, tror jag. Och här är en hög med helt gratis virke för den som känner att den vill ha det. Varsågod. Det var ju faktiskt en hel del som inte riktigt håller måttet för att användas. Ruttnat och sådär. Och vad nu? Bilen är klar? Nej. Om vi skulle få upp den där väggen. Ja. Stoppa in det som är torrt. Ja. Sortera upp det lite så gott det går liksom. Ja. Och ta tag i och börja bygga skelettet i bilen. Då har Erik reglat upp det här igen och vi ska väl ta och försöka sortera in de brädor och sådant som vi inte ska använda nu. Här bjuder vi på en vacker svepbild över gården. Det är så underbart när man börjar med någonting. Ja. Ser så himla fint ut. Har du mätt skevt? Nej, mätet är skevt. Jaha, jag trodde du sa att du mätt skevt. Hur fan mäter man skevt, tänkte jag. Det här sitter perfekt. Jaha, men nätet är... Det där går in så här. Jaha. Ja. Ja. Ska du cykla och kolla? Ja. Cykla försiktigt då. Ja. Ja, det kan vi inte göra så mycket åt. Nu är frågan då, vi ska bygga... Om du ska mäta en tjockare regel längst upp, eller hur ska jag göra? Så, då har vi skruvat ihop, eller vi. Erik skruvade i pinnarna underifrån för att du ska slippa liksom, ta dem från snedden. Så nu ska vi bara se om vi kan få dit överliggaren, så är vi på gång. I can't remember what we did that time. We were spending one.
planen med det här nu då blir att vi tar rätt på den här matjorden som ändå finns och fyller på i växthuset. För där fattas det lite grann. Och vad sen vet jag inte. Alltså, ja, vi får se vad som händer. Den här ramen runt, vi har ju satt, ser ni, en ram här. Den ska väl bort också, någon över planen. För att, vad gör vi sen? Bygger något nytt. Alltså den här ramen är jättevikad, det är därför den ska bort. Den så har ju bångerna som man kan se här då. Den, ni ser, den är ju inte rak, det har ju brutits i den. Och på den här sidan tror jag man kan se det jättevärt. Ja, nu är det lite snö kvar, men här är den verkligen som en båge. Så att därför ser den bort. Men sen var ju funderingen på det här gruset som vi har här, om vi ska ta rätt på det. Hur gör vi det? Vart ska vi göra av det? Vi skulle ju, vi pratade om det här gruset på uppfarten. Ska jag frakta dit det? Bara skotta upp det? Eller? Ah, jag vet inte. Jag lämnar det här projektet i 2 sekunder och så kollar jag vad Erik och Linda håller på med där borta. Vi tänkte att vi skulle börja på det här lilla projektet nu för att bygga säng. Och bestämt för att vi ska bygga en hög. Så att nu ska vi börja med att såga lite regler för att få till själva stommen längst in, tror jag. Och sen får vi bygga oss utåt. Oj. Är du med det där? Nej, jag... Ja, inget. Ja, nej, ingenting skrattar åt. Jag funderade bara på, har vi koll på mått och så vidare? Va? Jajamän, i huvudet. Okej, okay, det här känns ju betryggande. Vad var det nu? 177. Vad är det för mått? Det är längst in. Går det bra med Gina där borta eller? Jag har barn som pratar i en ruta. Jaha, Linda pratar utan ljud. Det kanske är dags för mellis eller någonting, jag vet inte. Vad är 177 för mått, Erik? Det är den som är längst ner på golvet. Okej. Okay. Ja, jag har full tilltro till det här. Trots mitt asgarv i början så tror jag på det här. Alltså värsta asgarv. Det är ett nervöst skratt för jag vet inte hur det här kommer gå. Men kanske jag berättar att Erik inte är känd för att märka rätt. Nej, men han är ingen sifferkille. Nej. Han mäter där inne. Och så kommer han hit och glömt bort det. Liksom. Var det 178? Eller var det 187 kanske? Och så chansen på något. Och då var det fel. Men jag minns förresten när vi byggde den här stora väggen. Då tror jag att det var jag som hade störst problem. Det var ett mått som var... jag alltid tog fel på 10 cm. Och jag tror det var om man mäter någonting som ska vara 208 eller 218. Då var det problem. Alltså just de där måtten, det var strax över 2 meter. För då fick jag, alltså det var 10 cm fel, ta mig tusan varannan gång. Det var de små spillbitarna du slängde från det här. Måste, det kanske det var, en decimeter här, en decimeter där. Medan de är ute och mixtrar på så ska jag ta tag i en annan väldigt viktig sak. Och det är ju att äta. Vi behöver något mellis. Vi åt lunch tidigare, det tror jag ni missade. Men vi behöver äta mellis. Barnen behöver ha något, vi behöver ha något. Så att jag ska fixa lite grann. Bara en grej ut. Vi tar väl vad vi har. Till exempel behöver vi något att dricka. Och undrar om vi har boj. Det är gott. Jag tar fram mjölken först och hoppas på att vi har boj. Nej, det hade vi inte. Men då gör vi så här att... Alltså annars, vi har den här till boj. Ja, den var ju väldigt tom som ni ser. Vi gör så här att vi kan ju ta fram kakao och koka egen choklad då kanske. Den här förresten. Det är från Twist Shake. Och det här, nu kommer lite reklam för dem också. Men vi har ju bojlen. Den här är ju vällingburk. Jag tur ligger och sover nu. Han fick välling tidigare. De här burkarna använder vi till ganska många olika saker. Till välling, till oboj, till socker och till havregryn och i husvagnen och allt vad det nu är. För de här är ju, de är ju väldigt bra. De har ju det här tätslutande locket. Som gör att det liksom inte går spilla ur dem. Och de har en väldigt fyrkantig, bra form som passar. Alltså de
tar liten plats och man får plats mycket i dem. Det är liksom inget onödigt utrymme som försvinner när man använder de här. Så att vi har ju organiserat upp husvagnens skafferi och här hemma delvis med de här. Du kan ju klicka hem dem hos Twist Shake. Det är 50% rabatt och du kan få 20% extra rabatt om du använder vår rabattkod som är 20 polyfamiljen. Dessutom är det fri frakt på alla order över 600 kronor så att passa på. Vi gör egen varm choklad. Hey, I don't know if I told you that I think you're beautiful, and how I can't wait to hold you. Yeah, you pull me up when I'm falling down, and I don't know what. Jag tänker att jag ska gå in och leta reda på såna här möbeltassar för att på såna här kritiska ställen där det kan bli gnag liksom från att det rör sig, sätta såna så att vi slipper få fula märken. Så jag hoppas att vi har såna. Såna hemma. Jajamän. Ordning och reda. Där var de. Jag tänkte ta med den ut för att kunna, ja men när man ser liksom att det är ett dumt ställe om man säger, eller att det kan, eftersom inte skruvar fast i bilen, så kan det vara så att det rör på sig och blir, ja men lite friktion liksom om man har otur. Akta Moses. Moses vill gärna springa ut. Han har varit ute, för er som undrar. Det brukar alltid komma funderingar. Han har varit ute med oss hela förmiddagen. Så att nu fick han vara inne en liten stund. Får till det. Ja. Och så kör vi en. Nu ska vi bara hoppas att vi får plats med madrass på det här. Men det blir nog bra. Vad? Och för att använda allt nu då, så vi har ju pinnarna ju för det första från något staket vi har byggt. När vi har använt de som är åt det hållet. Nu ska vi lägga dem på golvet och då tänkte vi skulle ha ett hårdrum som var 40 cm. Men när vi började kolla på spillbiten efter stående pinnar så har de 39. Så nu har vi bestämt för att vi ska ha 39 i hårdrum emellan. Då blir de där över, behöver vi inte göra nya. Nej. Då lägger vi sådana ut. Ska du lägga en där borta, en där och så en. Lager, ja. En. Behöver vi inte. Vi behöver en till. Ja, jag tänker vi lägger en på den sidan om den där också. Så kanske. Ja. Ja. Mm. Och så. För att spara vikt så tänker jag att vi inte lägger någon in vid väggen. Nej. Kan vi klara oss utan det? Utan att vi ställer tussar den här sidan. Ja. Så. Och sen lägger vi en regel hela vägen bort. Så. Och det är bra. Då behöver vi en till sån där. Vad gör ni? Vi bygger en husbil. En van eller något. Ja. Coolt va? Kan vi sova i den här? Ja. Behöver vi inte ta med oss husvagnen? Nej. När vi ska åka som förra sommaren. Kommer du ihåg det? Det var kul va? Nu börjar det direkt. Ja, det nu. 218. Jag sa 118. Ska vi prova igen? Nej, men det kan ju omöjligt vara 118. Så sängen ska vara 160. Så är det ju 218 givetvis. Jag skyller på att jag kollade väldigt nära bara. Eller? Ja. Jag skyller på att få skiten också. Vi tog 218. Det skulle vara 217. Ändå så började vi. 217? 218?
Nej, det var 218 när vi mätte. Det måste vara något fel på måttbandet. Det var något galet. Nytt försök. Nära, bra när det ja, det var det nästan exakt den här. Ja, då kör vi ihop det. Men jag tänker att vi vill inte ha synliga skruvar så vi får skruva från det hållet. Ja, så du kan, ja, ska du dra fram den där lite igen och skruva ja, i? Ja, det gör det. Kanske lättast. Här termosarna finns ju också hos Twist Shake i många olika fina färger. Alltså helt underbara. Alltså de här så har ni sett vad fina färger. Svart, den tar vi till kaffe. Nu råkar det vara så att jag inte hade något vanligt kaffe hemma. Utan nu tar jag bara vatten i den här så tar vi med snabb kaffe ut. Så. Och jo, vi ska ha muggar också från Twist Shake. De här brukar vi använda både hemma, inne, ute, på utflykt, i husvagnen och överallt där vi är. Därför att de är ganska så lagomt, alltså små i storleken, så att man behöver inte hälla upp så mycket till barnen. De har också en väldigt bra yta som gör att man inte tappar dem så himla lätt. Den är liksom gummerad och ja, gillar den skarpt. Vi använder den liksom hela tiden. För övrigt så har de ju många andra muggar också. Nu tog jag bara fram den här för att jag ville visa den. Kid Cup är ju en variant av dem. Den här använder vi när vi är ute och åker. Så barnen kan ha den i bilen till exempel. För att den här, den har ju ett lock och de dricker ju den så och så den är ju droppsäker, alltså de kan ju hålla den upp och ner utan att det rinner ur den. Väldigt uppskattat av oss som föräldrar, väldigt smidigt att ta med. Nils och Signe brukar ha de här på utflykter på skolan också, för då kan man packa den i ryggsäcken och de behöver liksom inte ha med någonting extra, då behöver de ingen termos med på skolan utan de tar den här. Och den kan vara i ryggsäcken och den spiller inte ur där, så att det är väldigt bra. Ja, det var mycket nu. Men de har väldigt bra grejer på Twist Shake och vi använder deras produkter liksom varje dag. Nu ska vi ta och ta med två chokladbollar ut och jag lägger över dem i de här tallrikarna. De här tallrikarna använder vi också typ hela tiden. Barnen äter i dem hemma. Så, väldigt smidigt. Man klickar liksom bara på locket på de här. Vi brukar använda de här som matlåda också, vi vuxna i huset. Rätt smidigt att ta med sig på jobbet med lock och allt så här. Man kan ta med sig också på skolan eller vart de är. Nu ska vi ta med det här på vår lilla utflykt här på gården bara. Och om man vill så kan man också använda den. Det finns ju en picknickväska. Den har vi nere i källaren för tillfället. Så att, nu är jag inte hämta den. Men det finns en väldigt bra picknickväska om man ska iväg. Den har ju vi haft med oss ut på resan i Europa till exempel. Många bra saker. Kolla in deras hemsida och använd vår rabattkod. 20 polyfamiljen så får du 20% rabatt på allt som dessutom redan är nedsatt med 50%. Så klickar du hem dina favoriter. Jag har satt fast den där på baksidan så. Finns det ingenting. Nu ska jag sätta fast alla de här. Alla. Det är tre stycken av den. Den och den.
så. En bit på vägen. Ska vi bara invänta måttbandslinda. Hjärnan bakom det hela. Det är bra. Hon sköter hand om det. Jag har snickrar. Det har funkat de här åren, så att det är bara att fortsätta med det. Det tycker jag är bra. Nej, men nu är det så som det fika på gång. Nej, men fika time. Det tackar vi inte nej till. Sen fortsätter vi med bygget. Vill du ha? Ja, du har. Kom. Ja, kom där. Vi måste gå in här i Moses hus. Ja, vi måste gå in. Får Erik vinka en fomma? Vad ska han andra då? Nej, vill han inte ha någon fika? Jag tar på mig. Ja. I could stay forever when I'm lying in your arms. Oh, my heart is open. It just took some time. Now I just hope that you stay for a little while. You'll fix what's broken when you make that smile. So just stay for a little while. So kärlen har inte riktigt gått ur backen här, så att nu ger jag mig. De här knularna, de är frusna. Så att vi lugnar oss ett par dagar med det. Däremot har jag hunnit blivit svettig i alla fall på den där lilla jag gjorde. Och vi ska kolla hur det går här då. Har ni blivit svettiga? Ja. Ja. På grund av värme. Är det varmt här inne i bilen också? Ja, solen har ju kommit fram och det är lite varmare än i morse. Ja, just det. Alltså, ja. Tanken är att vi ska kunna stå och duscha här. Sen jag funderar på, alltså den här springen, den är inte jätteliten. Det är ju nu när jag tittar. Mm. Nej. Det är rätt att sitta och fantisera i soffan hemma. Vi tänkte att man sätter upp någonting mellan de här två dörrarna. Då ska vi kunna stå och duscha här inne. Ja. Som sagt, alltså, det är lite luftigt. Mm, det är det. Det är det. Ja, det får man... Vi får lösa det. Eller så får vi använda bajstältet och duscha i också. Kombinerat bajs och duschtält. Men det gör man inte rätt. Ja, det är som hemma. Duschar ju bajsa på samma ställe. Man gör ju det. Det blir bra. Jag skiter i det här också. Ja.
Linda, det var du som drog den där vitsen. Inte Erik. Då skiter vi i dusch, eller vi. Ja. Nej, okej. Okay. Jajamän. Nu lämnar vi bygget en stund. Signe och jag drar på affären. Vi behövde hundmat, glass, tacos. Det är de tre grejerna. Nu tror jag att vi är klara. Tror du det? Har vi allt? Jag tror det. Ja. Vi har glass, då har vi allt. Det är bra att ha glassen sist. Då smälter det så snabbt. Bra. Då går vi och betalar då. Mm. Jättesmart är det att ha en glass sist. Ja. Då har vi höll på några timmar här och vi har fått till ett skelett av spillbitar. Vi har inte lagt en enda krona på det här faktiskt. Det känns ganska bra att kunna återanvända det man har hemma. Vi har byggt ett skelett för säng längst bort. Här ska det vara någon typ av kökvariant i den här biten. Och där ska toaletten vara. Den går att skjuta in där. Och så kommer man ju få ta fram den då när det är läge. Helt enkelt. Det var det som vi kom på var liksom bästa lösningen ändå, för vi kommer ändå inte sitta på toaletten. Det pratar vi om. Så att, men vi kommer inte längre idag för att vi har inte... Jag kan inte ens titta. Solen det var väldigt vad det var soligt. Den här solen. Nej, men vi har ju inte mer grejer för att bygga av idag. Nej. Vi behöver skivor för att lägga på och så, men nu har vi ju någon slags... Man får en bild av vad det vi behöver. Ja, det är mycket lättare att handla grejer då när man vet vad det är. Alltså, ja, så får vi ta det till veckan och köpa någon skiva och sådär. Tanken är väl att vi ska ha skivor uppe på. Och så att man kan använda bänkyta dagtid. Och sova på natten. Har du inga skor till det? Du har ju, va? Men sen att vi runt om faktiskt köper någon sån här vajer och syrtyg för att hålla nere vikten. Precis, och så blir det ju lättsamt att komma åt än att hålla på och öppna luckor, för det är ju inte så stort. Nej, precis. Och då vill vi inte ha luckor som man ska öppna, utan då är ju tyg väldigt smidigt. Ja. Man köper något tyg. Ja. Det får bli bra. Eller om vi har något tyg. Vi kanske har något i garaget. Vi har jättemycket tyg. Vi har säkert tyg redan. Ja, vi går ut och kollar det sen. Men då kan man ju veta vad det är vi behöver för tyg. Vad behöver vi för skivor? Vad behöver vi för backar, lådor, korgar? Alltså man får ju... Det är dumt att köpa på sig. Så. Nu har vi en grund liksom. Ja. Men vi ska ta avslut efter idag. För att det här blir väldigt långt. Och vi kan inte göra mer idag som sagt. Vi ska gå in och äta middag snart. Ja. Vi ska äta lördags tacos. Ja, det blir det så idag. Och resten lämnar vi, för det gården ser ut som FAN just nu. Alltså, vi kan ju blicka ut och se det här eländet som en avslutning sen. Men vi har ju skit som ligger som ska slängas. Vi har börjat gräva upp trädgården. Vi har sågen ute, bilen här. Ja, ni ska få se det som avslutning. Nu tackar vi för att ni kollar på den här vloggen. Ja, kom ihåg att... Tumma upp den, prenumerera på kanalen och häng vidare med oss. Ny uppdatering här på YouTube kommer på onsdag. Annars kan ni gärna följa oss på Instagram så får ni uppdateringar varje dag. Ha det så bra.
but you're everything I need. Everything I need. So tell me now, because I just have to know.